söndag morgon är det. Och här är utsikten mot hotellrum. Mot centralstationen i Vändrum. Spårvagnen är utanför. Nu ska vi ut och göra en stor säker. Nu har vi köpt ett dagskort på spårvagnar och bussar här i Belgrad. Och vi står vid järnvägsstationen och ska ta en spårvagn. Här kommer en ny spårvagn. Här hittar vi en modern tåg. Och ett annat tåg som inte är så fullt modern. Och där har vi uppgång till biltågen. Påminner lite om gamla Helsingfors central. Fortfarande var som kriget 1991-1995 bombat. Amerikanerna som bombade. Han påstod med trådbuss. Hotell Moskva. Jag vänder trådbussarna i stan.
Nu ska vi åka trådbuss. Vi kan ta en linje 22. Det låter bra. Ja, den där missar vi. Vi ska ta 41 tror vi. Nu är vi nu va? Nej, det är där också. Vi ska åka. Nu kommer 41. Slutstationen för linje 41 och 40. Ja, här vänder linje 41 och 40 som sagt var. Men spårvagnen vi skulle ta, den gick ju inte. Nu befinner vi oss där. Bygga om slingan. För 9, 10 och 14 var det va? Så vi får ta ersättningsbuss. Ja, vi får ta buss. Nu är det lunchdags, eller lunchmiddag eller om man ska säga att det är för någonting. Gott ser det ut i alla fall, det är lax. Det här gäller bara linje 2, 7 och 9. Det var vi finner oss nu då. Ja, vi gör ju det här naturligtvis. Har du skokat in? Ja, det vet vi väl inte riktigt. Tvåan kan åka runt den. Okej. Okay. Ringlinjen. Kom tillbaka dit. Vi får se vad det är för någonting. Och just nu är det 40 grader i skuggan. Thank you.
har gått sönder, alla går ur vagnarna. Sweden is a great country. Gotland. Nu kommer en baselvagn. Stationen. Där har vi vårt hotell. Där borta. Sen på den här sidan floden. Nu befinner vi oss där nere. Och vi funderar på att ta lite vätske. Vätske, det är viktigt att dricka i den här värmen. Natravi. Natravi.
ska vi åka med en av kraftvagnarna in till stan. På linje 7. Och det är den här den. Yeah.